När Thomas Davis började på Bosön kom han till skolan med en dröm. I klassen hade kamrater och lärare svårt för Davis och hans dröm. Även Davis själv, ibland. Detta ledde, tråkigt nog, till att Davis snabbt blev en utstött elev på skolan. För det mesta höll han sig för sig själv och släppte sällan in andra människor i sin tillvaro. Tjena Davis! Ja, tjena, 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 hej, hej. Tiden gick och Davis fortsatte sin tid som ensam var på skolan. Men det hindrade inte Davis från att söka ny inspiration till hans drömmar. Något fann han på webben i alla fall. Han skulle ha det. Till varje pris. Det kan vara svårt att tro, men Davis var faktiskt en mycket god och exemplarisk ledare. Kom igen nu, tjejer! Han var alltid på hugget i båset och belönade sina spelare med förmåner om de kämpat väl. Vinner ni så drar vi till the bridge. Kom igen! Någon utgång med laget vart det aldrig. Davis gick hem ensam som vanligt. Han bestämde sig nu för att ta saken i egna händer. Men inte ens det hjälpte. Nu fick det vara nog. Finskorna hade åkt hem. Skolan gick han på nerverna. Och inte ens laget dög längre. Nu skulle han agera kraftfullt.